säger han, jag skulle vilja veta vid det här laget om en film kan hålla allmänhetens intresse utan masseffekter, utan sentimentalitet, utan enhetligt berättande, utan spänning, utan hjältar och hjältinnor. Kort sagt, utan alla de saker som en bra film annars är uppbyggd på. Och det blev alltså Häxan. Thank you.
Och doppa. Och Hanna. Nej, du kan inte det. Ja, fast det är som en beta. Ja, men det ska, tanken är sen att Det är som att man tittar lite på sig själv. Ja, jag känner att jag blev helt fast. Varsågod. Jag tror att vårt limma är särskilt.